verksamma i USA bland travtränare. Killen heter Per Eriksson och du har kommit att göra dig ett stort namn här över, men Pelle, det hade inte hunnit bli så mycket hemma innan du stack hit, så du får berätta lite för tittarna vem du är och varifrån du kommer. Jag kommer från Mantorp. Min far har haft hästar sedan 61-62 tror jag. Karriärhästar, jag vet inte så många känner till, men jag började på Mantorp som sagt och som jobbade hos honom som amatör. Körde väl en lite lopp, 30-40-tals lopp för min pappa där på Mantorp. Sen så gjorde jag lumpen på I4. Sen under tiden jag låg lumpen så tänkte jag om jag skulle kanske åka någon annanstans och pröva på. Så då fick jag chansen att börja hos Uffe Nordin. Och där var jag väl en 9-10 månader. Så fick jag erbjudandet efter när Sören och de åkte hit, så behövde de hästskötare. Va? Så fick jag erbjudandet att komma hit. Sedan stod det inte på förrän Pelle blev egen tränare. Och i inledningen av sin tränarkarriär fick han fram en riktig kanon i Prackas. En häst som ståtade med världsrekord och seger i The Hambletonian Stakes bland annat, när han la tävlingsskorna på hyllan. Vi låter Pelle berätta om Prackas. Ärligt talat så visste väl inte jag om att jag hade så riktigt bra, så bra häst förrän han verkligen började starta. Va? Så han visade ju att han var riktigt bra som tvååring, va? Fast vi hade lite problem med honom. Det var ju alltid ett frågetecken för treårssäsongen. Men vi släppte ut den på bete några månader och när han kom tillbaka så verkade det som det hade hjälpt hans problem han hade. Va? Och framgångarna med Prackas, det kommer väl att innebära att du fick bättre förutsättningar här framöver också. Du har haft ett fint material många gånger att arbeta med, Pelle. Ja, det hjälpte mig absolut. Varje år så har jag fått bra stammare tvååringar att jobba med. Och häröver man måste ha kvalitet för att kunna klara sig. Annars är det svårt att kunna slå sig fram, speciellt i grannsörket. Framgångar har kommit även efter den här Hambletonian-seger som vi har talat om. Så sent som förra året så vann du Breeders' Crown med ett tvåårigt sto. Berätta om henne. Ja, hennes namn är ju Delphis Lobel. Det var ju speciellt roligt eftersom jag själv hade mamman, köpte in mamman själv som tvååring för 4 500 dollar och sedan sålde till han som äger Delphis Lobel, som heter Peter von Drumt, som är också från Sverige. Och han har själv fött upp henne tillsammans med Lana Lobel. De hade en leasing deal som de ägde 50-50, va? Och sen köpte han tillbaks då, eller köpte ur Lana Lobel, och vi tränade henne från första början. Och det är alltid roligt när man har haft mamma, man ser samma saker som de gör, va, allting. Så, och hon har ju haft, man är som sagt var British Crown som tvååring, och jag tror nog att de kan vinna som treåring också med lite tur. Efter det att vi gjorde den här intervjun så har Breeders' Crown avgjorts och det blev en andra plats för Delphis Lobel. Och Per Eriksson måste väl verkligen höra till dem som kan skriva under på att Amerika är möjligheternas land. Ja, det är det. Man får chansen här över. Om man, som sagt, om man orkar och jobbar hårt så betalar det av rätt så bra faktiskt, det måste jag säga.